Först behöver jag ett måttband. Och en penna. Där ska jag spika fast spiken. Hamra inte sönder väggen, pappa. Nu behöver jag en hammare och en spik. Stå nu still och titta på hur en hantverkare arbetar. Nu ska pappa Gris spika fast spiken i väggen. Hamra inte sönder väggen, pappa. Larva dig inte, Greta. Lätt som en plätt. Oj, så där ska det inte bli. Pappa Gris har gjort en stor spricka i väggen. Oj, pappa! Tufft sönder väggen! Det är bara några små sprickor. Det syns inte bakom tavlan. Så där. Sprickorna syns fortfarande, pappa. Ja, jag ska ta bort spiken och fylla igen sprickorna. Ställ inte till det, pappa. Larva dig inte, Greta. Åh, nu får jag ut en... Åh! Oj, pappa! Nu har du verkligen haft sönder väggen. Mm. Tror du mamma kommer märka något? Ja, det gör hon nog. Fort gjort! Vad håller de på med? Pappa, vi ser dig! Pappa Gris måste laga väggen innan mamma kommer hem. Tegelsten, tack. Först sätter pappa fast tegelstenar i hålet. Sådär. Farfar hund har en bilverkstad. Han är väldigt bra på att laga bilar. Oj då, pappa Gris. Det låter inte så bra om din bil. Kan du laga den, tro farfar hund? Ja, men det kommer att ta hela dagen. Oj. Vi som skulle ha en bilutflykt idag. Ta det lugnt. Ni kan låna den här nya bilen medan jag lagar er. Hurra! Tack så mycket, farfar hund. Ska jag fälla ner syfletten? Ja, tack. Man trycker bara på den här röda knappen. Vilken bra bil. Wow. Kom tillbaka i eftermiddag så jag lagat er bil. Tack ska du ha. Hej så länge. Hej då. Hej hej. Hej då. Greta och hennes familj tycker om den nya blåa bilen. Vad många knappar det finns i den här bilen. Vad händer om man trycker på den gröna knappen? Vi provar. Magiska fönster! Pappa, gör så att de magiska fönstren åker ner. Vad händer om man trycker på den blåa knappen? Jag vet inte. Vi provar. Oh! Jag tycker om den här nya bilen. Kan vi behålla den? Nej, vi kan inte behålla den, Greta. Vi har bara lånat den idag. Åh. Oj då, det börjar visst regna. Ja, men det är bara att fälla upp chifletten. George har hittat den andra ledtråden. Pinnar som formats som pilar. Titta, de pekar den här vägen. Greta och George följer pilarna. Titta, George, en nyckel. Greta har hittat nästa ledtråd, en nyckel. Bravo, Greta. Nu måste ni bara hitta skattkistan som nyckeln går till. Men det finns inga fler ledtrådar. Ni kanske borde titta en gång till på kartan. Titta, Greta, det är två äppelträd på kartan. Här är ett äppelträd. Och här är ett äppelträd till. Då måste skatten vara här. Vi tittar efter. Oj då. Här verkar den inte vara. Vänta ett tag. Här är det något.
Wow, skattkista! Hurra! Bra jobbat! Jag har nyckeln till skattkistan. Wow, jag tror inte mina ögon. Guldmynt! De är värda en förmögenhet. Det är bättre än så. Det är inte guldmynt. Det är chokladmynt. Och det finns chokladmynt till alla. Greta och George älskar chokladmynt. Alla älskar chokladmynt. Mormor och morfar, det här var den bästa skattjakt jag har varit med om. Pappa Gris hämtar en hink med varmt såpvatten och tvättar bilen med. Pappa Gris tvättar biltaket. Mamma Gris tvättar motorhuven. Greta tvättar bildörrarna. George vill tvätta fönsterrutorna. Men George når inte upp. Stackars George, jag ska hjälpa dig. Oj då! George tappar sin svamp i en lerpöl. George, du smutsar ner bilen igen. Jag ska tvätta bort smutsen. Greta, ta inte det smutsiga vattnet. Oj då, Greta kastade det smutsiga vattnet över bilen. Oj. Ingen fara. Vi får ta trädgårdsslangen och tvätta bort det. Ja, ja! Får jag hålla i slangen? Greta håller i slangen och pappa Gris skruvar på vattnet. Var är vattnet? Greta, sluta! Förlåt, mamma. Oj. Oh, pappa Gris, snälla stäng av vattnet. Ta det bara lugnt. Oj då, alla är blöta. Nu är i alla fall bilen tvättad. Alla är tvättade. Ah, lyssna på naturens ljud. Vad är det där för ljud? Det är syrsorna som spelar. Och vad är det där då? Det är en uggla. Titta, där är den. Wow! Vad är det där för något ljud? Ja, oh, jag vet inte. Det är pappas mage! Mitt magkurr är naturens bästa ljud. För det betyder att det är dags att äta. Jag älskar tomatsoppa. Jag med. Oj då, där har ni ett till av naturens intressanta ljud. Vadå? Kom nu ungar, in i tältet. Dags att sova. Vi kommer inte få plats. Tältet är för litet. Det kommer att gå bra. In med det. Längre in, mamma Gris. Pappa, du förstår för det här tältet. Strunt detsamma. Jag sover hellre under bar himmel. Godnatt, pappa Gris. Godnatt, pappa. Natti-natti. Godnatt, allihopa. Mamma Gris, Greta och George sover i tältet. Pappa Gris sover utanför tältet under bar himmel. Ah, jag älskar att kampa. Sova under bar himmel och titta på stjärnorna. Det kanske inte är så bra i alla fall. Nu är det morgon. Pappa, det var mysigt och skönt i tältet. Oj, var är pappa? Pappa Gris är borta. Stackars pappa Gris, han måste blivit kall och våt. Vad kan han vara? Vad är det för något ljud? Det låter som snarkningar. Vet ni vad? Jag tror att det räcker med tre ljus.
Mamma Gris födelsedagstårta är färdig. Hurra! Nu måste vi dekorera i vardagsrummet. Hej mamma! Åh, där är ni ju. Det började bli lite tråkigt. Mamma, vill du ta en skön promenad i trädgården? Har jag något val? Nej. Hej då mamma, ha en skön promenad. Vi ropar på dig när du kan komma tillbaka. Jag har visst glömt hur mycket det är att göra till en födelsedag. Pappa Gris, Greta och George dekorerar vardagsrummet. Det här är kul! Nu kommer mormor och morfar till mamma Gris födelsedagskalas. Grattis på födelsedagen, mamma Gris. Men ska vi inte gå in? Och jag får inte gå in. Pappa Gris, Greta och George håller på med födelsedagsöverraskningar. Vad trevligt. Vi ses senare. Hej då! Mamma, vill du komma in nu? Ja, gärna. Blunda då. Fortsätt att blunda, mamma. 1, 2, 3. Nu kan du titta! Grattis på födelsedagen, mamma Gris! Vilken trevlig överraskning. Blås ut ljusen och önska dig något. Mamma, mamma, öppna dina presenter. Kan du gissa vad det är? Ingen aning. Öppna och se efter. Vilken vacker klänning. Vilka konstiga ljud. Jag tror att vi måste gå upp och titta. Greta, George, är ni vakna? Det var konstigt. De sover sött. Jaså, det var inte Greta och George som var uppe och lekte. Nu hör jag ingenting. Jag tror faktiskt att de sover. Vi tittar på TV. Trädgårdsnytt. Idag ska vi prata om rosor. Åh, jag älskar trädgårdsprogram. Törnrosen har väldigt många taggar. När du beskär den så ska du börja med att kapa av huvudet och sen fortsätta med att knipsa av skotten. Mormor Gris. Greta, George, ni ska ligga i era sängar och sova. George och jag är inte alls trötta. Får vi titta på TV med er? Ja, jag antar att ni blir lite sömnigare om ni tittar lite på TV. Den isländska rosen är en mycket ovanlig och intressant sort. Den trivs bäst i karga miljöer med låga temperaturer. Åh, det här var ett jättetråkigt program. Vi börjar med demi-plié. Demi-plié. Ni ett lilla hopp. Petit chaté. Med skönhet och stil. Petit chaté. Skönhet och stil. Petit chaté. Skönhet och stil. Det är jättekul att vara på ballettlektion. Sträck upp armarna. Låtsas att ni är vackra svanar.
Och hur tror ni en svan låter? Miau. Nej. Skönhet och stil. Greta älskar att dansa. Alla älskar att dansa. Mamma, mamma! Vi har dansat svandansen. Greta var väldigt duktig. Jag fick dansa vackert och stiligt. Nej, men vad roligt. Ska jag visa dig hur jag gjorde? Vi åker hem först. Sen får du visa pappa Gris och George och mig. Hej då!